Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Psycho. En brittisk skräckfilm från 1959. Filmen är regisserad av Alfred Hitchcock som är en amerikansk regissör. Filmen är baserad på boken med samma namn av Robert Bloch. Boken och filmen är nästan identiska, bortsett från att boken består av numrerade sidor och filmen består av bildsekvenser som skapar illusionen av rörelse och liv. Filmen handlar om Marion Crane som tillsammans med sin pojkvän lurar sin arbetsplats på $15. Vilket inte låter som jättemycket pengar nu, men år 1959 måste det varit värt flera miljoner. I better get back to the office. These extended lunch hours give my boss excess acid. Why don't you call your boss and tell him you're taking the rest of the afternoon off? Marion flyr med pengarna och är frustrerad över valen som hon har gjort. I sin frustration tar hon in på ett hotell för att kunna sova på saken. Där träffar hon Nordman Bates, spelad av Oz Perkins. Han sköter hotellet. Nordman är väldigt trevlig, men ju längre som Marion stannar, desto mer märker hon hur konstig Bates är. Boy, it's stuffy in here. Psycho är en film som blivit känd för flera saker. Den mest kända sparar jag till slutet. Något som Psycho måste ha påverkat mest är användandet av svartvitt, när färg fanns tillgängligt. En teori är att Hitchcock tyckte att svartvitt gjorde filmen läskigare. Det har dock kommit fram på senare tid att Janet Leigh, som spelade Marion, använde en typ av läppstift som var så neongrönt att ljuset från studiolamporna studsade från hennes läppar rakt in i kameran. Hitchcock tänkte fråga Janet Leigh om att byta, men eftersom grönt är Hitchcocks favoritfärg så valde han hellre att göra hela bilden svartvit. Filmen har en ständigt krypande känsla av att något är fel, något vi inte kan se, men som ändå finns där. Exempelvis, hur går det med Marions arbetsplats? Fick hennes kollegor reda på att hon stal pengar? Kommer chefen att ha svårt att ersätta henne? Måste han själv ta över hennes pass under tiden? Vi får aldrig några svar på detta, men det finns i bakgrunden och skapar en obehaglig känsla. You know, sometimes I can keep my mouth shut. Berättelsens största styrka är hur publiken ändå sympatiserar med Nordman. Han är udda, han bor ute i ingenstans, men han vill ändå ta hand om sin mamma. Att sköta ett hotell kan inte vara lätt. Jag vet inte hur man gör. Det är flera rum som ska städas, skötas om etc. Man måste reparera fasaden och taket. Elen måste vara ganska dyr om du har flera gäster. För att inte tala om vattenpriset om alla gäster duschar samtidigt. Det är inte lätt, och det är något som filmen trycker på mest. Skådespelarna är alla i världsklass, speciellt Patricia Hitchcock, som spelar en annan sekreterare på Marions jobb. Janet Leigh är extremt bra i rollen som en kluven person. Hon har stora samhällskval över sina beslut, men trycker alltid det åt sidan. Drömmen om ett bättre liv verkar alltid finnas utom räckhåll. Även den lilla rollen som hennes chef, spelad av Rusty Taylor, är minnesvärd. Ögonblicket när han ser Marion ute i trafiken är riktigt rolig, men också väldigt sorglig. Såklart, den som har den mest utstickande rollen är Oz Perkins som Nordman. Det krävs ganska mycket av skådespelaren för en sån roll. Samtidigt som karaktären ska vara väldigt udda och socialt inkapabel, ska han också charma oss och framför allt övertyga oss om att han vet hur man sköter ett hotell. Och det finns ju många steg i den typen av bransch. Han ska sköta ekonomin, underhållet, servicen, betala skatt och så vidare. Trots allt det så lyckas Perkins sälja in rollfiguren så fantastiskt väl. Jag kan dock inte släppa tanken på att det finns mycket mer under ytan än vad som visas på film. Oh yes. Here we are. Marie Samuels. That's an interesting address. Då har vi alltså kommit fram till den kända scenen som jag pratade om tidigare. Vill ni inte bli spoilade så kan ni hoppa hit. Detta är tveklöst filmens mest kända scen och har blivit imiterad och spoofad i hundratals filmer och tv-serier. Naturligtvis pratar jag om scenen där Martin Balsam trillar ner för trappan. Denna scenen har blivit ikonisk och det är inte så svårt att förstå varför. Momentumet byggs upp väldigt stadigt genom scenen. Och sedan plötsligt så tappar Martin Balsam fotfästet och trillar ner för trappan.
Chocken är så stor att han får ett sår i huvudet innan något annat händer. Det är som att tid och rum har bildat en spricka som bara attackerar just den biten av hans panna. Det är briljant. Filmen är dock inte felfri såklart. Det finns egentligen bara 2 saker som drar ner filmen något. Den första är ganska stor, i alla fall om man ser på filmens kvalitet. Vad händer med Marion? Hon har en dialogscen med Nordman där hon äter en macka. Sedan ursäktar hon sig och går och duschar. Helt plötsligt så hoppar det till och Nordman rengör duschen. Först trodde jag att det var min DVD, men när jag kollade upp scenen online så rengör han mycket riktigt duschen. Den är förresten extremt äcklig. Hela badkaret är svart med någon gegga. Vad har hon gjort? Inte konstigt att hon bara stack mitt i allt. Det andra är att det dyker upp ett skelett i slutet, som aldrig kommenteras. Helt plötsligt dyker Nordman upp med en kniv och försöker attackera denna kvinna som hittade skelettet. Det sägs inte rakt ut, men jag tror att det har att göra med att hon inte betalade för läsken som hon tog i rummets minikyl. Även precis i slutet är det ingen som kommenterar det läskiga skelettet. De pratar om Nordmans mamma, som förresten aldrig syns i filmen. Vart tog hon vägen? Att de låser in Nordman i fängelset kan jag väl förstå. Han överreagerade verkligen på den där läsken. Did he confess to... Like I said, the mother. Som helhet är Psycho en tät thriller med flera obehagliga scener. Skådespelarna är extremt bra och fotot är snyggt. Men framförallt gjorde filmen något som jag inte trodde var möjligt. Den fick mig att inse hur stressigt det måste vara att sköta ett hotell. Alla är nog inte ämnade för det. Betyget blir... inte nu igen. The French champagne has always been celebrated for its excellence. There is a California champagne by Paul Masson.